Och utifrån det så pratade jag med vår gemensamma vän Amanda. Och då ställde hon en väldigt fin fråga som jag tänkte jag ville liksom bjuda in i vårt samtal också. Mm. Hon frågade mig: vad behöver män som de flesta kvinnor missar? Och anledningen till att hon ställde frågan var för att hon hade träffat en man som hon ville stötta och vara närvarande för och förstå bättre. Och då sa hon, men du som jobbar med män och som träffar många män nu, i och med Storebror, i och med Mankind Project, alla de här som mansrörelse eller mansarbete delarna som du är involverad i. Vad ser du? Vad behöver män som många kvinnor missar? Så den frågan är jag nyfiken på hur du skulle svara på. Mm. Vad män behöver som många kvinnor missar. Mm. Mm. Jag skulle säga att män behöver att få lov att stödja. Det upplever jag är en sak som om man bara stannar i Sverige. Att vi har plockat bort jättemycket. Mm. Att ja, men att tillåta att han behövs och har en uppgift. Och att han kan rikta sig någonstans. Mm. Att han har möjlighet att finnas. Om nu tänker jag liksom, om jag går till parrelationer. Liksom, att få det att finnas. Mm. Men även också i, liksom i arbetssammanhang. Så upplever jag att om jag leder med att hela tiden påminna mig själv om att de männen jag samarbetar tillsammans med vill stödja för att skapa mer. Så blev det att jag kan skapa mindre tuppande och liksom bröstande och tagande av spacet. Och mer så här riktad och samlad. Samskapande. Men också möjligheterna för att vara alltså sårbara. Det som du lyfte lite grann i vårt intro i det här samtalet. Att få lov att komma med skammen. Att få komma med sin litenhet. Och att få lov att bli hållen. Mm. Det tror jag många män är... Det har hört och erfarit att många män är livrädda för. Mm. Alltså det känns som att förlora livet. Alltså den sortens rädsla eller nästan skräck. Mm. Att på riktigt blotta sig inför en kvinna eller inför kvinnor. Och visa sig sårbara. Mm. För det är väldigt dubbla budskap i samhället i stort. Mm. Där det berättas för oss hur fint det är när vi är sårbara. Mm. Och så blir vi sårbara på riktigt. Och då är det inte alls så populärt. Mm. Det är upplevelsen. Mm. Att vi inte blir emottagna. Mm. Vi är sårbara. Och kanske till och med att attraktionen svalnar. Att respekten försvinner. Och att det finns någonting i hennes blick som går förlorad. När du väl gör dig liten. Mm. Och där finns det någon... Som en, nästan som en förvirring. Mm. Vad fan menar kvinnor när de säger att de vill att män ska vara sårbara? Och menar de det verkligen? Mm. Och till vilken nivå? Mm. Och där tror jag också det kanske är en dubbel förvirring. Dels tänker jag liksom, om vi har minnen samlade från
kollektivt att vara man långt tillbaka, så var ju sårbarhet någonting så här. Alltså om du visar dig sårbar så dödar vi dig. Yeah. Så liksom det är något så här väldigt, väldigt primalt i mannen. Att sårbarhet är lika med död. Mm. Att stå på slagfältet eller i möte med en björn, alltså, och visa sårbarhet, då ryker du. Så jag tror att den tror jag också män kan fortfarande projicera. Alltså även i mötet med kvinnor. Mm. Att det är inte tryggt. Men där, om jag nu ska liksom utgå liksom från min tantriska visdom, av att man brukar säga så här att mannen är långsammare in i sårbarheten. Så där behöver liksom vara så pass mycket trygghet och hållande och tålamod. Jag kan ju ha den upplevelsen att man kan säga, ja, men kan du inte bara sätta ord på det du känner? Och det är så långt ifrån att det här långsamma, trygga hållandet som säger, ta din tid. Yeah. Och att jag visar att jag är så pass mogen så att jag kan hålla dig. Yeah. När du går dit, för det är också många kvinnor kan också säga, ja, men det är så fint när han är sårbar, men när han väl är det så kan hon inte riktigt hålla honom. Nej, precis. Ja. Och då blir det extra skamligt. Hon säger det på ett intellektuellt plan, för hon har hört att det är så man ska säga. Mm. Och när det väl blir en sårbar situation så vet hon inte vad hon ska göra av sig själv. Mm. Hon säger fortfarande, åh vad fint älskling, men ögonen, kroppen, allting signalerar, vad fan håller du på med? Och det märker ju han. Mm. Och där jag upplever också att gå in i det ordlösa där. Att inte alltid, det är inte så viktigt att du behöver sätta ord. Utan bara tillåta dig att känna det du känner. Och vara att jag är där med dig i det. Och det upplever jag också är ju många kvinnors djupaste längtan. Att du bara är närvarande med mig i det jag känner. Men om jag som kvinna inte, och det handlar ju som medmänniska. Men om jag inte heller kan vara med mig i mina egna känslor, så kan jag inte heller vara med dig lugnt och närvarande i dina känslor. Yeah. Det beror på också vilka känslor det är han visar. Mm. Jag menar, glädje är välkommet ofta. Yeah. Kåthet är välkommet ganska ofta. Mm. Inte alltid, ganska ofta. Verkligen inte alltid. Men ilska och sorg upplever jag som djupt problematiska för många kvinnor att kunna vara i, när en man inte ens riktar det till henne utan överlag bara behöver uttrycka ilska. Mm. Jag har ganska många relationer, inte bara med partners utan även kvinnliga vänner, gått undan när jag varit ledsen och arg. Mm. Och det har nästan blivit en autopilot för mig, för att jag upplever inte att kvinnor kan hantera det. Mm. Och det är en generalisering jag har gjort av många erfarenheter, och det är någonting jag är beredd att återbesöka och liksom så här, försöka göra mig av med för att kunna ge nya möjligheter till nya personer att faktiskt, ja, men fan, ja, men Pamela har aldrig svikit mig i sorg och ilska, men då ska jag liksom, där kan jag försöka släppa det då.